Halloj, Kasper Tunnell heter jag. Jobbar som fiskeguide på Ammarnäs Guidecenter. Och idag så får jag gästa på Simons kanal. Och jag hade tänkt att binda en Streaking Caddis som jag tog min livs största öring på hela 70 cm, en Ammarnäsöring. Så ja, det har blivit lite av en favoritfluga för min del. Funkar i, ja, jag skulle nästan säga alla vatten. Nattsländer ska imitera en lite större nattslända. Och nattsländer har vi ju överallt i hela Sverige. Så det funkar ju både från norr till söder och på öring, röding, regnbåge, harr. Och ja, så jag skulle säga att det är en riktigt grym fluga som man bör ha i sin flugask. Så jag skulle säga att vi hoppar rakt in i bindandet. Yes. Så då när jag binder den här flugan så gillar jag att använda en lite mer böjd krok med lite större gap. Jag tycker det ger en lite bättre form till flugan och lite bättre krokmöjlighet. Jag gillar när det är lite mer wide gap på krokarna. Så då använder jag mig av den här kroken. En Demon i storlek 14 tycker jag är ganska lagom. Så ploppar i den istället här. Sådär någonting. Då använder jag mig av Semperflies Nanosilk i svart. Lägger en bädd och bindtråd ner till en bra bit ner i böjen. Tycker jag är ganska bra. Klipper av. Sen ska vi använda oss av Superfine dubbing i en orange färg för att ge en liten huggpunkt, eller vad man ska säga. Den ska vara lite av en äggläggande nattslända. Så man tar en liten bit så här. Lägger på tråden. Man vill ändå ha en lite större klump där bak för att det ska synas lite mer. Och här går man inte så mycket framåt med bindtråden utan man lägger det på samma plats. Sen tar vi samma dubbing fast i en lite mer olivfärg som resten av kroppen ska bestå av. Och detta är ju ett extremt simpelt mönster men väldigt, väldigt effektivt. Och här är ju då när det gäller dubbing less is more oftast. Nu åkte det med lite orange där. Tar man för mycket dubbing så blir det väldigt grötigt och det spretar lite överallt. Så här vill man ha en ganska tunn bädd. För att dels har man för mycket dubbing så gör det att flugan suger åt sig mer vatten och sjunker lättare. Och denna vill man ju ska flyta så länge som möjligt. Så då går man så man har några millimeter kvar bara av krokskaftet. Sen använder jag mig av rådjurshår i detta fallet. Och här gillar jag att ta en lite större bunt. Just för att jag gillar att använda både samma bunt till både kropp eller till vinge och huvudet. För att skippa ett extra moment. Tar man bunten i topparna här. Tar kam av valfri sort. Tar bort allt extra hår. Sådär någonting. Kan man slå bort det lite så här. För att bort allt. Sen i en stacker. Sådär. Slå lite försiktigt. Inte för hårt. För då bryter man sönder topparna på dem. Kommer det ut så här fint stackat. Mäter man in vart vingen ska sluta. Och jag tycker att vingen ska sluta lite efter krokböjen. Så lite längre än vad krokböjen är. Stabilt grepp.
löst varv. Framåt, sakta igenom. Ända tills man kommer fram till krokögat. Där man då ska göra sin avslutningsknut. Då är det viktigt att hålla bort allt hår. Göra några varv. Gillar jag att ta lite lim på vindtråden för att säkra upp. Så att flugan ska hålla för alla stora fiskar. Och så lägger man det runt. Sådär. Tar man sin upp finish. Och gör avslutningsknuten. Jag brukar köra typ 4 varv. Sådär. Dra åt försiktigt. Och sen klippa av. Här får man ju välja då i det avslutande momentet. Där man ska klippa flugan. Hur mycket vatten man vill att den ska trycka och så vidare. Jag gillar att ha lite buskigare så här. Och lite större huvud för att den just ska trycka lite mer vatten. Framförallt när man fiskar i sjöar. Efter regnbåge eller röding främst då. Jag gillar att pluppa hem flugan så att det blir ett pluppande ljud i vattnet. För det attraherar fisken tycker jag. Framförallt när det gäller röding. Det som är så finurligt med nattsländer när man fiskar hem dem är att många nattsländer när de lägger ägg drar ju sig själva lite på vattenytan, så det gör inte så mycket om flugan draggar lite. Det kan ofta göra att fisken hugger, vilket är vad vi vill komma åt. Klipper man ofta bort alla de här ljusa fibrerna så man bara har de spetsiga håren kvar som vinge. Och här kan man ju frisera hur mycket man vill. Men det är viktigt att inte frisera för mycket så man klipper bort allt hår. Så man får vara lite försiktig. Så man sätter ner saxen bakom de här håren som man inte vill ha kvar. För att inte klippa bort de spetsiga hårstråna. Sådär någonting. Nu tycker jag att jag får till formen på flugan som jag vill ha. Man vill ha ett lite rundat huvud. Platt i botten här. Så att vattnet ska få en så fri gång som möjligt under flugan. Men att den ska gå på vattnet samtidigt som den trycker vatten. Sådär då har vi vår lilla streaking caddies här. Och det är ett väldigt simpelt och enkelt mönster. Tycker jag. Och det behöver inte vara mer komplicerat än så här. Men man kan ju kombinera alla möjliga olika färger, former, storlekar, allt möjligt. Och detta är ju då en av mina favoritflugor när det gäller torrflugefiske efter egentligen alla olika fiskar som äter nattsländer. Så sådana här tycker jag absolut att ni ska binda upp ett par och ha i asken. För det är en riktigt grym fluga.